spännande ska det bli, Rickard. Här står jag redo på plats i Iggesund, ivrig att dela ut såna här till några av vinnarna. Nu kör vi! Nej men hallå där! Hej! Vilket strålande väder ni bjuder på här i Iggesund. Ingrid och Håkan. Guldregn och solglitter över hela Iggesund. Mm. Till att börja med ska ni få varsin bukett blommor. Här ser ni ut att ha det mesta ni behöver, men det är väl alltid så att man kan sätta lite guldkant på vardagen, är det inte så? Absolut. För en vinst, vad vill du göra för pengarna? Vi har en sommarstuga som är inte så hög standard i, så att höja lite där skulle vara suveränt bra. Och där blir det dags för er att dra. Varsågod då, Ingrid, och ta tag. Och din check står 100 000 kronor. Oh. Tack. Gud, otroligt. Håkan, samma procedur gäller dig. Tuta och kör. 100 000 kronor. Fantastiskt. Det är helt otroligt. Ja, visst är det härligt. Det är det. Tack så mycket. Ha det bra. Tack. Samma. Hej då. Kväll ska vi gå ut och äta på en restaurang i Iggesund. Det gör vi. Hallå, hallå. Hallå. Här var det soligt och glatt, må jag säga. Ja. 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 Här ska du få lite blommor, Anna. Tack. Hur länge har du varit med i Postkodlotteriet? Ja, nästan 10 år tror jag. Och för en vinst då? Vad kan du tänkas vilja hitta på för det? Giftermål kanske? Ja, har vi pratat vad om? Härligt. Mm. Ska vi ta och kolla hur mycket du vinner? Mm, ska vi göra det? Då gör vi det. Mm. Vi tar tag och så drar vi. Ska jag dra ut här då bara? Ja. Anna, du vinner 100 000 kronor. 100 000? Shit. Gud vad roligt. Det var bra. Ja, jättebra. 100 000. Stort grattis till er bägge då. Ha det så bra. Hej då. Jag är jätteglad. Men hej på det torg nu. Hej på det, Sandra. Vad kul att jag får komma och överraska dig här i Iggesund idag. Ja, det var inte väntat. Här ska du få lite blomster. Ja, men tackar. Vad tycker du är roligt att göra då till vardags? Ja, vad med de här? Vilka är det? Det är sambon och så är det barn och barnbarn. Och vi har jobbat med Jannes egentligen, men det är ju corona så det ligger nere. Janne spelar jag trummor och har varit med i 8 år. När du inte då har fått spela nu på ett tag, vad har du pysslat med istället då? Man måste ju leta något annat att göra. Så jag har hankat mig fram som personlig assistent. Men jag längtar efter att få spela. Och tills dess så får du väl glädja dig åt lite vinst om ja, inte annat. Ja, fantastiskt. Ska vi ta och kolla? Är ni beredda? Ja, nu håller ni tummarna. Då kör vi. Det är lite nollor. Nu får ni fira ordentligt här. Fram och kramas. Hur glad är jag just nu? En skala på 1-10-12. Nej, men jag är ju jätteglad naturligtvis. Helt otroligt. Nu ska jag åka fika med barn och barnbarn. Vilka härliga vinnare här i fina Iggesund. Tack så jättemycket för mig och tillbaka till dig igen, Rickard.